Vilka är de här modellerna då som Richard Neiber eh, talar om i sin, i sin bok? Ja, han, han ger dem, det är fem olika modeller som han menar har funnits historiskt och som är intressanta idag. dag. Den första kallar han 'Christ against culture', Kristus mot kulturen. Och på svenska skulle man kunna kalla den för separationsmodellen. Att den förordar en, en konflikt med stat och omgivande, kultur och samhälle. Sen finns det en annan modell som man kallar ”The Christ of Culture” eller kulturens Kristus. Man skulle kunna översätta det till svenska med identifikationsmodellen. Att identifiera Jesus Kristus med det bästa i samhället. försöka hitta gemensamma nämnare. skulle man kunna säga. Sen finns det en tredje modell som han kallar 'Christ above culture'. Och då utgår man från inkarnationen och man betonar att Jesus var både Gud och människa. Och att... Som kristen så måste vi följa Jesus Kristus. Men Kristus är inte... På grund av att han blev människa levde i den här världen, så är det också möjligt att, att leva under de villkor som finns i den här världen. Så det finns en spänning här, men det är inte en spänning som är olösbar. Utan det går att hitta en slags harmoni mellan detta. Och, och det kan man säga förordas, förordas av, av den katolska kyrkan och ortodoxa kyrkan. Man har radikala grupper i kyrkan som förverkligar den radikala efterföljelsen. Och Resten av kyrkan lever under de förutsättningar som finns i, i den värld vi lever i. Sen finns det en fjärde modell som eh, Niebuhr kallar eh, 'Christ and culture in paradox'. Alltså Kristus och kulturen i en paradox. Och, eh, det är lite svårt att översätta det till svenska. då, Paradoxernas Kristus eh, och kulturen. Eh, jag tycker man skulle kunna kalla den modellen kanske på svenska för dualismmodellen. Eh, den betonar eh, ungefär samma saker som förra modellen, eh, men betonar att kulturen och samhället som vi lever i befinner sig inte i harmoni med Jesus Kristus och med Gud, utan det finns en konflikt. istället. Alltså Gud är i konflikt med världen och samhället, samtidigt som han upprätthåller den. Och det innebär att det finns en paradox i detta, en dualism. så att säga. Det som skiljer människan från Gud är synden, Och synden, den påverkar hela samhällslivet. Så Det betyder att det samhälle som vi lever i här, det kan aldrig bli på något vis en slags harmonisk helhet, där kyrkor, kyrka och samhälle hänger samman på ett harmoniskt sätt. Utan synden finns hela tiden och penetrerar både kyrka och samhälle. Och Det gör att enda sättet på något vis att relatera till den här situationen är genom Jesus Kristus, genom hans död och syndernas förlåtelse. Det är liksom det som förändrar allting. I så måste vi då leva under de här förutsättningarna som finns där Gud upprätthåller skapelsen, men samtidigt är skapelsen och samhället färgat av synden. Så Det är paradoxernas modell, skulle man kunna kalla den. Det. Och så är det en sista, och en sista är... modell då, som Nieber kallar 'Christ, the transformer of culture'. Kristus, den som förvandlar kulturen eller samhället. Och, eh, det, är en slags, det är en modell som har haft företrädare under historiens gång och som betonar att, eh, att Jesus Kristus på grund av uppståndelsen eh, har vunnit seger över fördärvsmakterna. Man förnekar inte att det finns ett fördärv i den här världen. Men det finns en seger över den. Och den segern den kan bli synlig och slå igenom i samhället. Eh, däremot inte på ett fullkomligt sätt, utan fullkomligheten det tillhör Kristi återkomst och mm. när Gud blir allt i alla, och så vidare. Just det. Eh, jag är väldigt intresserad av att dyka ner de här modellerna <laughs> och vad det egentligen innebär för ja. oss och kristna. Ja. Eh, och om vi gör så här, Torbjörn, att vi tar de två första modellerna och samtalar i det här programmet, och så ja. tar vi de andra modellerna lite längre fram, för att, ja, vi kommer att ha mycket att samtala om de här modellerna.